Vilken jättefin introduktion jag fick. Det är lite så, you can call me what you want. Jag ska prata om mentorskap. Och jag ska försöka definiera lite grann vad mentorskap betyder för mig och hur jag har kommit att vid ett par tillfällen i mitt liv totalt omvärdera var jag får intryck ifrån och på vilket sätt. Och jag ska börja med min just nu allra mest, den mentor jag håller allra högst just nu. Här är hon. Oj, vad har jag där? Vad är det för något? Det var knappen, ja. Mm-hmm. Oj! Tack. Vi klarar av den igen. Får du vända den till rätta. Så. Den här lilla flickan, hon heter Iris. Hon är 11 månader gammal och jag har aldrig träffat henne så här i den fysiska världen. Däremot så har hon följt med mig nu i närmare 2 års tid i olika sammanhang när jag pratar och föreläser. Och jag kan faktiskt till och med bara ta fram och titta på henne ibland på kvällarna så här för att påminna mig själv om vad det är jag ser för någonting. Och hur kommer det sig då att jag kan uppfatta en liten 11 månaders tjej som leker med en telefon som min mentor? Och det är så att alltihopa började 1993. Det är jag som sitter i mitten där. Jag är lärare och magister på en utbildning. Alla de här som sitter runt omkring mig, det är ett av mina första sådana här längre utbildningar jag hade. Det är en av mina första klasser. Det är arkeologer, det är bibliotekarier, det är människor med en yrkeskunskap sedan tidigare som skulle få lite digitalt så här på toppen. Så jag hade dem ett antal veckor, ett antal månader faktiskt, och skulle lära dem då vad det här med datorer är för någonting och så. Och 1993 på väg in i 1994 så började det bubbla fram någonting nytt som hette internet och som hette webben. Så det är klart att vi stoppade in det i utbildningen. Och det står geek på min tröja, jag har alltid varit så där lite nördig. Så jag hade pysslat med det här digitala i en herrans massa år innan. Jag höll på med BBS och jag var väldigt så här trygg i att jag kunde detta. Jag var kung i klassrummet. Jag var lite grann som den här snubben. Man säger om honom att han var allvetande. Så här, va? Han, Aristoteles på sin tid, han visste allting som fanns att veta. Och det är lite så kände jag i den här miljön när jag hade mitt gäng runt omkring mig. Men sen en morgon, och så, då var det mycket webb och så här, och vi pratade internet och jag stod där och visade den ena sajten efter den andra och allting såg ut som fan på den tiden. Men det var liksom, det var webben och det var nytt och det var hett och jag hade det i min hand. Så en morgon så kommer en av mina elever här och säger så här till mig, du magistern, de kallar mig det för att vara lite elaka. Du magistern, har du sett den här sajten? Och så gick vi till datorn och så knappade de in någonting. Och det var någonting som jag aldrig hade sett för. Det var så första gången jag fick se någonting på internet som inte jag hade hittat innan mina elever hade sett det. Jag vet inte om ni kan föreställa er den känslan idag när det finns liksom 7 miljarder sajter där ute. Det är klart att alla inte känner till allt. Men innan den morgonen så var det faktiskt så för mig. Då hade jag koll på allting som fanns där ute. Men i och med det här definierande ögonblicket för mig när en av mina elever kom och visade någonting som inte jag hade sett, då insåg jag att min roll som utbildare, min roll som lärare, min roll som auktoritet, den har för alltid förändrats. Den kommer aldrig att bli detsamma igen om jag ska fortsätta jobba i den här branschen som jag jobbar i. För det kommer alltid att vara så att det finns människor där ute som vet saker som inte jag vet, som har sett saker som inte jag har sett, som kan saker som inte jag kan. Och det ställer hela den traditionella bilden av utbildning, lärare, studentrollen. Det ställer den på huvudet. Men det ställer faktiskt också hela bilden av mentorskapet lite grann på huvudet. För den traditionella bilden av mentorskap, det handlar ju faktiskt om att det finns en slags obalans mellan de här två parterna. Den ena ska vara äldre och visare och mer erfaren och den andra ska vara yngre och sånt. Och sen säger man i för sig att det ska bidra till bådas utveckling, men det är lite grann så här, lite tjavigt egentligen. Utan vad man egentligen säger om det traditionella mentorskapet är att den ena är mentor och den andra är adept. Jag köper inte det. Och
lite senare här då i livet så stötte jag på den här frasen. Eller egentligen så är det we don't know better but we might know different. Och det är den här tjejen som heter Therese Mannheimer som har myntat det här begreppet. Det är en ung driven kvinna som driver ett företag som heter Brainspiration som jobbar med just omvänt mentorskap. Och hela deras idé handlar om att yngre människor fungerar som mentorer åt äldre människor. Man vänder helt och hållet på det. För man säger att så som utvecklingen ser ut idag så är vi definitivt i ett läge där den yngre studenten har minst lika mycket att lära den äldre läraren som tvärtom. Och det gäller att vi sänker de här trösklarna, att vi gör oss beredda för att det här ska fungera. Och jag tycker den här idén om det omvända mentorskapet, den här frasen, den funkar så bra för det gör också att i varje sammanhang du går in så går du in med en mycket större ödmjukhet. Du går inte in och säger att det är jag som är kungen i baren här, utan du går in och säger att låt oss se om vi tillsammans kan lägga ett pussel där vi lär oss någonting tillsammans, där vi utvecklas tillsammans. Och hela den känslan, den är så skön när den sätter sig så. För att, om vi tittar på mentorskapet idag, jag gjorde så här till exempel att jag gick in på en tjänst som heter Instagram. Eller Extragram i det här fallet, där man kan ta lite så snygga bilder och ladda upp. Och så sökte jag på mentor där. Och under en period här, och ni förstår säkert att det här är tidsperioden då i anslutning till att Steve Jobs gick bort, Apples grundare, att han gick bort. Så de enda bilderna som representerade mentor, det var de här bilderna. Det här var vad alla såg framför sig under den här tidsperioden i den här tjänsten givetvis. Men det var ändå någon slags mindset så att det är det här mentorskapet handlar om. Och så tittar vi på Steve Jobs allihopa, eller vi tittar på Bill Gates, eller vi tittar på de här stora, äldre, lyckade, framgångsrika människorna och så säger vi att oj, det är det där som jag har mycket att lära av. Men jag vill för egen del, och jag vill försöka förmedla till er också den stora vinsten och förtjänsten i att vända på det här. För att om vi tittar på den här bilden, det är skolan i Aten kallas den här bilden och den är målad av Rafael en gång i tiden. Och i mitten där så har vi Platon och Aristoteles som vandrar fram. Den ena pekar uppåt och det är Platon och den andra pekar mot jorden och det är Aristoteles. Och de är en del av en mentorskedja. Det börjar med att Sokrates var mentor åt Platon och sen var Platon mentor åt Aristoteles och så var Aristoteles mentor åt Alexander den store. Men den här processen, den pågick hela tiden. De gav och de tog av varandra. Nu kan vi ha mycket synpunkter på Aristoteles just när vi står i ett ungdomssammanhang. Så här, för ni vet väl vad han tyckte om ungdomar, va? Nej, då får ni gå hem och googla Aristoteles ungdomar så ska ni se att han hade också sina fläckar. Han hade mycket kvar att lära kan vi säga. Men runt om dessutom i den här bilden så ser ni hur mycket andra aktiviteter som pågår. Allt fokus ligger inte på Aristoteles och Platon i mitten här. Det är inte de som är centralfigurerna bara utan det händer en massa saker runt omkring. Och det är den här världen som jag tycker att vi behöver tappa in. Det är det här som vi liksom behöver knyta an till för att vi ska förstå mentorskapets kärna idag. I den tidsåldern vi lever i den här snabba utvecklingen vi lever i. Sen fick jag då en ny sån här definierande upplevelse. Den första var någon gång 1994 på våren och den andra var för 3 månader sedan. Det var rätt långt mellan dem men de har gjort lika stort intryck på mig egentligen. Och det var, jag är mentor åt ungdomar på en skola som heter Prosivitas privata gymnasium nere i Helsingborg. Och det är jättedrivna, jättefantastiska ungdomar. Och jag känner naturligtvis att jag får ut jättemycket av att umgås med dem och våra mentorsmöten och så vidare. Men så satt vi i alla fall på en sittning på skolan där vi då diskuterade mentorskapet. Och det var bara alla mentorer och vuxna där och sånt. Men så Carina Järre som driver det här programmet på skolan, hon la på den här bilden med en utvärdering som en av eleverna hade skrivit. Och det står bland så här, han är en grymt intressant människa och en väldigt bra lyssnare, grym på att ställa följdfrågor och försöker hjälpa mig på alla sätt och vis. Och så var det en jättefantastisk text. Jag tog en bild på den för jag tyckte den var så fin och det här var anonymt. Och så visade det sig sen efteråt då att det är en av mina adepter som har skrivit det här om mig. Och det var ju fantastiskt i sig. Men nästa tanke sen, det var att shit, den här texten kunde ju precis lika gärna jag ha skrivit. Det här kunde precis lika gärna ha varit en text som jag skriver som en utvärdering om min adept. För så ser vår relation ut. Han ger mig precis lika mycket lärdom och kunskap tillbaka. Jag upplever honom precis lika mycket som en alldeles lysande lyssnare. Jag tycker att han är briljant på att ställa följdfrågor. Han har lett mig in i hans nätverk och så vidare. Så att det här var väldigt tydligt för mig att exakt samma upplevelse som min adept har haft av mig har jag haft av honom.
Och jag ser honom precis lika mycket som min mentor, som han uppenbarligen ser mig som sin. Och det är sånt som får mig att tänka lite grann. Det är sånt som får mig att fundera lite grann på vad det här betyder egentligen och vart vi är på väg någonstans. Så jag har försökt att koka ihop det här i fyra, ska man säga, levnadsregler eller fyra principer som jag försöker leva efter numera. Och jag skulle önska att ni kanske också ville förhålla er till dem. Vi får väl se om vi kan mötas runt dem. Det första, det låter som en självklarhet så här, men att vara nyfiken och fascinerad av folk. Jag tror att det finns en poäng i att vi tillåter oss att förundras över det fantastiska i människor. Jag är själv en sån här tekniknörd, jag älskar prylar och det är jättelätt att vi blir fascinerade av tekniken. Men låt oss också fortsätta bli fascinerade av människor. För all den här kunskapen, all den här utvecklingen som vi behöver för att komma vidare, den finns runt omkring oss. Vi behöver nog inte söka oss till Steve Jobs alla gånger, utan titta runt omkring dig. Den andra principen, det är att prata med folk men kanske ännu mer lyssna. Man kan beskriva det som den här inverterade krokodilen. Jag tycker om tanken på att ha väldigt stora öron och väldigt liten mun, alltså en slags omvänd krokodil. Men i det här lyssnandet så ligger också att försöka vara generös, att dela med sig så mycket som möjligt av det man har. För att i den här öppenheten och i den här transparensen som jag försöker leva efter, så känner jag att jag får så oerhört mycket tillbaka. Vilket gör att mentorskapet som princip, det blir inte bara någonting man kliver in i under korta stunder, under isolerade perioder med bara vissa människor. Utan mentorskapet blir faktiskt någonting som man lever i. Både som adept och som mentor. Man ger och man tar kontinuerligt. Och den tredje punkten, det är att vara så här lite, att bejaka barnet i sig nästan lite grann och tillåta sig bli inspirerad av allt det här du ser runt omkring dig. Tillåta och tycka att men shit, det här är ju fantastiskt. Det är helt underbart att de här människorna kan göra på detta viset. Det är helt fantastiskt att någon entusiaster lyckas samla ihop det här och att lyssna på Joakim och lyssna på Heidi som jag känner väl sedan tidigare. Så att dra ner brallorna lite grann och verkligen erkänna för sig själv att jag behöver inte veta allt och det är okej. Jag kan faktiskt konstant lära mig av det här. Och det är den tredje punkten som jag vill trycka på, att så erkänn för dig själv att du inte behöver kunna allt och våga vara stark i det. Vi kommer aldrig att kunna allt, vi kommer aldrig att veta allt, och det är faktiskt inget problem, utan det är det som är den stora förutsättningen, den stora drivkraften framåt egentligen. Så att för att sammanfatta det i ett ord så skulle jag vilja säga be amazed. Och var inte bara amazed och förundrad av prylar och teknik, utan hitta de här underna, hitta det här som du kan lära dig någonting av i varenda människa som du har runt omkring dig. Och jag hade ju inte varit jag då om jag inte hade avslutat mina 12 minuter med att ge er den allra viktigaste levnadsregeln av allt. Och det är i det här öppna, transparenta, underbara, lärande livet som vi lever, se till att vara ärlig och göra bra saker. Tack så jättemycket. Thank you.